Nu frågan är varifrån kommer det? alla dessa? Alla dessa P och Q som man är van att höra från eleverna. Egentligen det finns det ingen P och Q. Men det finns A, B och C. Men vi ska se varifrån kommer den. och ge lite vettig svar på det. den frågan. Varifrån kommer de? Vi eh, ska pausa lite. Vi ska börja från allmän form då. Som vanligt så har vi... Aj, jag har ingen penna till mig. <laughs> så ax2 plus bx plus c jag är lika med noll. Det är bara den allmänna formeln. Jag vill inte ha a i x2, till 2, så jag ska dividera alla termer med a. Så får jag den nya x2 plus b dividerat med a plus äh, finns x också. Och sen plus c dividerat med a är lika med 0. Och sen säger vi så här. Därför jag har b dividerat med a och c dividerat med a. Det här som de gör är p. De säger så här. p motsvarar b dividerat med a och q, helt enkelt motsvarar c dividerat med a. Så om vi ersätter den nu så ser det så här. x upphöjt till två plus b. Vad heter det nu? B x, plus q är lika med noll. Så om vi tittar nu där kommer de ifrån. px plus q. Genom att sätta in, säger ersätta B, -a, b a delar till p C, a delar till q. Och sen varifrån kommer den här nu då? Den. Ska <laughs> vi titta. Kvadrat kommer ifrån också i alla fall. Så om vi, om vi tar minus q där. नेगेटिव क्यू Där. Och sen kvadratkomplettering säger så här. Vi tar hälften av P. Och sen gör vi kvadrat av den. Och exakt samma på andra hållet också därför det är en ekohon. Andra led menar jag P. Nu där är det två. till två. Och sedan när det är varmare redan så rutan är av de, varmare om kläderna så vi har x upphöjd till två, rutan är, är x plus rutan den. Så vi är p. Andra delar i kvadrat parentes i kvadrat. Och Sen vänder jag om den här nu då. Jag behöver inte äh, utveckla den. p upphöjt till 2 minus q. Varför jag behöver inte det? Så tittar ni här. Jag har dem redan, de har inte gjort någonting av det, så jag behöver inte utveckla den. Jag kan behålla den. Så tar vi rutan ur av båda. Så. Rutan ur av den här också. Förlåt för det. Så har vi x plus p halva. är lika med Positiv, negativ, rutan ur, hela den där p dividerat med 2 och P till 2 minus q. Tar vi negativ en minus på båda sidor, minus p dividerat med 2, förlåt för det. Så har vi den här som ni ser i ert formelblad, x är lika med, den här blir noll. Negativ, p dividerat med 2 plus minus p dividerat med 2 till 2 minus q. Det är den som heter pq-formeln. att p kommer från b dividerat med a och q dividerat med c dividerar divider, äh, kommer från c dividerat med a.